One, two, three. Hej, Petter. Söder Sportfiske här. Idag står jag bredvid Jimmy Wiman från JB Lures. Han är magiken bakom flera av Söders nya beten, Söder Tackle. Idag ska vi testa ett nytt bete som heter Scoutlip. Jimmy ska lära oss lite hur man fiskar det, tankarna bakom betet och förhoppningsvis ska vi ta några gäddor också. Ja, precis. Ja, men det ser lovande ut. Det är början på september. Sommarvärmen har släppt sitt grepp och haft skapligt rekfiske, så förhoppningsvis ska vi kunna fånga några gäddor och se om vi får något större också kanske. Ja, ja, det är ju första dagen man får ta på sig brallen och jackan. Ja, precis. Ja. Ja, det ska bli jättekul. Jag har aldrig fiskat med det här betet så att, det ska bli riktigt spännande alltså. Got to sing your soul if you want to know. Got to sing your soul. Och nu kommer precis ut på första stället här då. Det är helt perfekta förutsättningar. Ja, det är det. Lite vind och perfekt vind. Vi var rädda att det skulle vara lite för lite vind. Jag börjar med en Chitty Roach. Och jag kör en blåsilver historia så här på morgon. Ja. Men som sagt, vi ska köra av en stenkant här med gott om gräs utanför och nära till stora djup. Hoppas på att fortfarande ha lite krispig grön klassisk gäddnate, så här storbladig som gäddorna trivs i. Så det är bara att trycka på räck nu, Mackan, för nu blir det hugg i första kastet. Ja, men vadå? Innan jag kastar då? Hur ska jag fiska in det här nu då? Ja, nej, men det är som sagt, det är fortfarande varmt i vattnet, men antingen pumpa hem det med så här start och stopp. Eller monotont, lite snabbare kanske fortfarande. Ja. Så vi testar. Får se helt enkelt. Jag tycker det simmar på rätt lagom nivå över gräset. Ja, ja, det gör det verkligen. Absolut inte för högt liksom. För just risken om de går lite högt. Så att det kan kännas skitballt när det är jävligt lugnt ute liksom, att gå över gräs. Men så fort det är lite vågor, då blir det ju liksom lätt att man tycker att fan var den liksom, du vet, nästan blottas i vågdalarna. Den gör ju lite mer motstånd i vattnet än om man ser min vanliga backflip som är alltså neutralt droppformad i fram. Ja, just det. Den liksom bara rullar runt sin egen axel. Den är mer som en saltvobble på linan. Alltså gör ingen motstånd och ligger bara och rullar. Ja. Fördelen med den här då, som den slår lite hårdare. Så dels känner du den lättare med spöet. Ja, känner när vi var inne. Tick, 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 tick. Ja, precis. Och just så här går det gräs så kan du rycka loss gräs och så sveper du med spöet och känner att den går som den ska. Ja. Plus att den mändar ju upp liksom, om du driftar liksom, förbi uddar och kanter och sådär. Så den spänner upp linan lite mer och sådär. Oj, det ser lite bättre. Nej, det är jag som inte har dragit åt bromsen egentligen. Det är bara 78, 82 någonstans. Oj, jäklar, det här smalde på min direkt i V-stoppen. Han gjorde... Where you go? Nu har vi fått fisk. Ja, det tog inte långt under, du? Nej. Ja. 3-4 kast i gräs och sen smalde. Där kom det till. Där kom det till. Det står lite fisk där uppe. Ja, de kan stå ovan vinden liksom. Den bokar runt också. Åh, jävlar. Du släppte tången. Ja, precis. Som är schysst med det här betet, så det kommer ju liksom bra krokar från början. Det är ju BKK-krokar. Ja, de verkar jävligt fräscha. Men nu är jag sopat i sten första fem kasten, så då måste jag se över dem. Men när ska du fiska det här betet då, kontra ett som Scout Swimmer till exempel? Ett side-to-side-bete? Ja, men precis. Det är det som är roligt med de här två olika modellerna. Att de, jag menar, i storlek och sådär är de nästan identiska. Men du får ju helt två olika rörelsetyper. Alltså, där har jag. Härligt! Nu blir lite flos här, tycker jag. Åh, nice! Och vilket hugg det var. Ja, det var så här. Jag bara älskar gäddhugg. Ja.
Ja, ja, ja. Jävla kul. Här har vi. Alltså gäddhugg. Ja. Det är inte konstigt att folk snör in på det här. Nej. Det är helt makalöst. Om man försöker förklara för folk som inte fiskar liksom hur... Ja, men jag tror att de tänker så här, ja, du vet, så här, de kanske har varit ut någon gång för 25 år sedan med nylonlina och så här, har du fisk på det? Jag vet inte. Och sen är det nog lite som sprattar här. Men just med dagens stumma linor och liksom rapparspön, det är som att någon slår den över fingrarna med ett pingisrack liksom. Bara smack! Där sitter en till! Det är sånt jävla skjuts i dem nu alltså. Det är... Fan, den här hämtade jag på precis samma ställe. Den här är mindre. Nej, den gick fan, löst. Fan, den gick löst till och med. Direkt. Och skojar han inte ens börja fundera på veva. Oj, den där är fin hörru. Ja, det är svårt att säga. Man luras ofta upp i ytan. Alltså jag hann inte ens spänna upp linan. Så den här var ju bacon mot hugg på. Jag tyckte den såg bra ut. Den där får du ta. Fokta upp. Outstanding. Så här länge. Blå mocka. Kanske har den. Blå silver. Får vi några gamla blå mocka kaffeburkarna. Pygmaljäda. Tog i nedslaget, bättre än att landa. Så jag kan inte ta åt mig äran att jag spann hem det på rätt sätt, utan det var bara plask och pang. Mama said what you wanna be when you grow up. Doesn't matter that much as long as you're tough. Mama said what you wanna be when you grow up. Doesn't matter that much as long as you're tough. Här har vi scoutlip. 14 cm långt, 57 gram tungt, sakta sjunkande. Ett bete jag tagit fram åt och i samarbete med Söder Sportfiske. Det bygger då på min backlip-design. Så den rör sig som en wobbler ungefär, ligger och rullar runt sin egen axel så här. Kastar bra, sjunker som sagt sakta. Simmar på en halv meter till meter ungefär vid normal hemtagning. Fiskas väldigt bra, antingen om du rippar hem den med pump som startar stopp så den rullar fram, stannar, eller bara monotont. Klarar högre hastighet, klarar lägre hastighet är bra, går igång, vickar tidigt. Väldigt lätt fiskat, kastar som sagt jättebra även på hastelutrustning. Om du kör väldigt aktivt fiske med ganska hastiga drifter så håller den sig ändå nere på liksom, som sagt, en halv meter och den går liksom inte upp för högt och bär. Och sen att nosöglan ligger så här lite uppåt i synk med hur betet ser ut i övrigt gör att den slår lite hårdare och inte bara rullar så att säga. Så att du, den mändar upp bra, den gör lite motstånd på linan så du har superbra kontakt med betet hela hemtagningen. Kompletterar vevjörken Scout Swimmer väldigt bra. Den som simmar mera så här och liksom, den här är mer rullar så här och flashar. Så det är det. Det var den största mälargäddan då? 11,5. 11,5? Ja. Och sen har jag, och sen en 10,2 och en 10,1. Men all är sommarfisk. Ja. Jag har inte pannben och kör sakta nog och får dem före leken. Nej. Tyvärr började det bli lite för många år sedan som jag drog en plussare i Mälaren. För det här så att jag kan leva på det. Ja. Det är liksom fisk. Precis längst ut på fältet. Ja, längst ut. Nice. Skulle ni mera för mig? Ja. Åh, vilket skönt hugg det var. Här var det i alla fall gräs. Men de verkar vilja ha det långt bort, eller? Ja, långt. Vi kan nästan kanske flytta, inte för långt, men 10-15 meter bara i den riktningen. Eftersom båda har tagit precis på spetsen. Oj. Det är tokigt. Ja.
Vi är starka. Vi var in en halv kilometer. Där är fin den där, va? Jag bytte färg till en sån här, lite mer sån här närmigives färg. Kommer fint. Kul alltså. Men det var också ett sånt hugg från... Choka loss han direkt här. Så, back you go. Åh, fy fan, så var kul. Okej, nu har jag fått fisk på den där. Nu blir det ny igen. Testa den här. Hotbike. Den här färgen. Vad tänker du annars när det gäller färger? När du sätter färger på beten och... Jag gillar ju silveraktigt. Nu står jag och kör blåsilver i solet, men... Annars gillar jag egentligen med naturtroget såklart i mulet med den här färgen skulle jag gärna köra mulet, blåsilver. Mm. Sen är det att det är flash, liksom. Vissa dagar behöver de det fast det är soligt också. Vissa dagar kan det skrämma med att det blinkar för mycket. Men, så guld i solet rent generellt och mer silver i mulet, så brukar jag tänka i alla fall. Och sen kanske någon skriker. Fluoröd, red tiger eller något, för mig är mulet världens färg. Om den inte har guldinslag så blir det en sån här jeppanfärg, som det kallas. Då brukar det funka soligt också bättre. Hur lång tid har det tagit från liksom första prototypen till att den kommer nu i butik? Prototyperna tog ju lite tid att jobba fram. Jag skickade nog... Då tar det liksom en... Stressar jag fram ett träbete så tar det 10 dagar, 2 veckor i alla fall. Liksom. Och det vart nog liksom... Jag skickade några till Nicky och Henke. De hade åsikter, gjorde ändringar, skickade några. Så 2-3 svängar, så kanske någon månad där. Men sen hade vi nog ganska flyt. För där träffar Kina ganska rätt direkt. Så redan första prototypen de skickade upp, okej är vi. Ja. Så att 1 år kanske ungefär. Alltså, till den är i butik, ja. Skulle jag säga. Härligt! Där ja. Det var tjocka. Vilken krönsor! Fan, vad kul! Och den där var bra. Där ja. Vilken krönsor! Den börjar bli lite åtgången den här. Vad är stekhet den här färgen ett tag? Nu är den glöd. Ja, kul. Idag fiskar vi med ett Scout Reaper. 50-120 gram, 9 fot. Perfekt för den här typen av fiske. Även kört Pike Bite-spöt. Upp till 110 gram. Superlätt. Det här är 8,6 då. Ja, Jimmy har fiskat med det här. Perfection Spin. 8 fot, 30-100 gram. Det har funkat riktigt bra. Kasta långt, sätter mothuggen bra. Riktigt lätt och skönt spö. Viktigt att ha lite förlåtande spö när man fiskar såna här bete med lite mindre krok och det, så man inte sliter ut kroken ur munnen på gäddan när man drillar dem och eller gör mothugg och sådär. Så, riktigt fina spön. Scoutklippen då fiskar vi hem i regel ganska monotont med några såna här. Kör man den sakta så kan det vara att man knycker till med något sånt här pump. Start och stopp. Man ser så betet flashar igång lite grann och så går ner i tempo när det vevar tillbaka spötoppen mot linan eller mot betet. Men annars ganska monotont och sen vid spinstopp så bara, den står nästan still liksom. I det saltvatten så gör den i stort sett det. Den är väldigt långsamt sjunkande. Om du vevar den snabbare så slår den hårdare och frekventare, men den håller djupet bra ända in till båten. Går på en halv meter nära metern ungefär utan sjunktid. Sen kan du räkna ner den lite grann, men den sjunker så bara sakta så att
den är optimal till det här fisket över och kring gräset liksom. Just vissa dagar, som nu när det är lugn vind och solen lyser från klarblå himmel, så kan det vara att man får lite fladdriga hugg på beten som simmar yvigt och i vida stora S-kurvor och sådär, att det blir lite chansartade attacker för gäddan. Men som scoutlip här då, som rullar med, den går rakt fram, det spinner händen rakt helt enkelt. Det är lättare för gäddan att lock and load om den på så att säga. Där. Snyggt! Där högg karaktären lite längre fisk. Det är en bildning. Är det hovläge på den här? Ingen 7 hektos som den förra, men... Scoutlip, skitmört. Soligt väder. Ja, men det var väl det. Ja. Tack för idag. Riktigt kul dag. Ja, tack själv. Det har varit... huggit på riktigt bra. Ja, det har jag. Även faktiskt har gått bet på den stora, så att det här betet har levererat. Gå in och kolla på sportfiskefrilla.se. Och glöm inte att prenumerera på kanalen. Ja. Vi ses. Over and out. Mama said what you wanna be when you grow up. Doesn't matter that much as long as you're tough. Mama said what you wanna be when you grow up, doesn't matter that much.